Jag kan rekommendera det här programmet. Jag tycker att det var spännande att se många olika perspektiv från olika branscher. Vi hade både ideell sektor här, vi hade myndighetsperspektivet och vi hade näringslivsperspektivet. Och jag tror att det här programmet är relevant för beslutsfattare inom alla de sektorerna. Forecasta framtiden handlar inte primärt om att definiera specifika scenarios som sen ska bli sanna. Men det handlar mer om att förbereda sig på det okända och att kunna hantera alla olika situationer som man hamnar i. Att gå Future Forecasting har gett mig nya perspektiv, nya relationer och nya verktyg som jag kan ta med mig hem till min arbetsplats.